Ja. Och Therese Alshammar är nominerad till ytterligare priser här ikväll för sitt fantastiska år. Men hon är redan en av den här galans mest hyllade. För tidigare ikväll så tilldelades hon Svenska Dagbladets guldmedalj, mera känt som Bragdguldet. Och så här såg det ut. Ikväll så får hon ta emot Sveriges främsta idrottspris, Svenska Dagbladets Bragdguld. Med motiveringen: för ett överlägset VM-guld, vunnet med explosivitet och känsla. En oslagbar kombination. Vi önskar Therese all lycka med ett riktigt stort grattis från Svenska Dagbladet och från alla oss här i Globen. Therese, fattas en medalj för henne, och det är ett OS-guld. Och därför så satsar hon på seger i London i sommar och kan tyvärr inte vara här ikväll. Hon befinner sig på andra sidan jordklotet, på träningsläger i Australien i Perth. Men hon har skickat en hälsning till oss. Hej igen, Globen och Sverige. Och tack Svenska Dagbladet för mitt bragdguld. Då jag simmat längre än de flesta så har det funnits både med och motgång. Och jag skulle idag vilja passa på att tacka några av dem som funnits där hela vägen. Tack Harald och Täby Sim. Tack Jim Fowley och träningsgruppen i Sydney som också tror på The Endless Summer. Och tack Bosse Westergren som initierat samarbete som inspirerat mig mer än något annat. Och stort tack till Svenska Dagbladet och bragdguldsjuryn. Detta guldet glädjer och stärker. Nu ska jag simma vidare. Jag är ännu inte framme. Tack till min familj och vänner också som alltid finns där även om jag kommer sist. Ha en trevlig kväll.